Hallå där. Ja, det tog några år innan lilla Volvon, Volvo 340, kom att accepteras som en riktig Volvo. Men den har tagit ett steg i rätt riktning. Det sa Christer Glenning i det här testet från 80-81 när vi testade en Volvo 340. Ett problembarn som vuxit till sig, summerar han. Lite roligt med den här testen, det är att den gjorde vi innan det fanns någon tv-studio i Falun. Vi använde mitt dubbelgarage i Sundborn. Och resväskor för att mäta bagagerummets rymd, ja, det hade vi inte, för det tillät inte ekonomen att vi köpte in för att standardisera våra prov, utan vi tog det som fanns. Den här gången plockade vi en ljusväska med lampor ifrån SVT, och så tror jag var ett par av mina gamla resväskor som fick fungera som mätinstrument i den här testen från 80-talet. Nu tittar vi på den. Välkommen till ett nytt avsnitt ur vår serie med klassiska trafikmagasin från 78 till 2003. Nu kör vi! Utan att vara elak är det bara att konstatera att Volvo behövde 5 år på sig för att göra bil av 340-serien. För sedan 1976, då Volvos holländsktillverkade problembarn presenterades, är det i stort sett bara modellbeteckningen som är gemensam med förstlingsmodellen. Och i den här versionen, Volvo 345, stämmer inte ens modellbeteckningen. Numera har Volvo bytt ut Renault-motorn och den automatiska remdrivningssystemet mot en svensktillverkad motor och vanlig manuell växellåda. Och det har onekligen modellen vunnit på. Framstolarna ser ut att vara hämtade från stora Volvo, men så är det inte. Stolarna från stora Volvo blir både för stora och för tunga, och då har man nöjt sig med att låta stolarna i 345 se ut som riktiga Volvo-stolar. Men för all del, sittkomforten är ingalunda dålig i 345. Interiört så har lill-Volvon allt mer närmat sig storebror Volvo 240, och det är något som den holländska Volvon definitivt har vunnit på. Förarplatsen med reglageplacering är lika bra som i den stora Volvon. Även instrumenteringen påminner om stora Volvo med tydliga och reflexfria mätare. Mittkonsolen, som bland annat innehåller värme- och friskluftsanläggning, är också ett arv från den stora Volvon, men faktiskt bättre utformad i lill-Volvon. Konsolen i lill-Volvon är nämligen inte så skrymmande, och det ger ett bättre innerutrymme. Handskfacket ligger infällt som en del av instrumentbrädan. Volvo brukar ha en bra utformad instruktionsbok, och i det här fallet är lill-Volvon inget undantag. 4 växlar är standard. Någon femte växel, eller någon form av överväxel som på stora Volvo 240, kan man inte ens mot pristillägg få i Volvo 340. Det är svagt, för en femte växel eller en överväxel skulle kunna sänka bränsleförbrukningen. Den inre bredden bak är ganska väl tilltagen, och 2 baksätespassagerare sitter generöst. Men takhöjden är dålig, vilket beror på att baksätet fortfarande är för högt. För benen finns det bra utrymme, och det blir till och med plats kvar mellan knäna och framstolarnas ryggstöd för en passagerare bak av medellängd. Men det här gör ingen baksätespassagerare glad. I höjd med vristerna för baksätespassagerarna hittar man det här på framstolarnas ryggstöd. Vassa kanter plus spetsiga ståltrådar som kan skada vid en olycka. Det borde säkerhetsmedvetna Volvo inte tillåta. Bagageutrymmet är inklätt med paneler som också täcker bakljusen. Det är bara att ta loss en panel så ligger bakbelysningen lätt åtkomlig. Under golvet i bagageutrymmet hittar vi reservhjulet av snåltyp, det vill säga av sån konstruktion som man bara ska använda just som reservhjul. Det är alltså inget femte hjul, utan bara ett reservhjul som tillfälligtvis ska användas, vilket också på engelska temporary use står på däcket. Den lilla ankstjärten bak till på karossen har till uppgift att hindra smuts och lägga sig på bakrutan. Bagageutrymmet är för bilstorleken ganska bra. 4 normala resväskor, det är inget problem att få in.
Volvo 345 går väldigt stabilt på vägen, trots att man gärna får för sig att vagnen verkar hög och har små hjul. Men balansen i vagnen är mycket bra, vilket beror på att man har belastat bakaxeln genom växellådsplaceringen bak. Och det är något som hjälper viktfördelningen mellan fram- och bakaxeln. Det är faktiskt ingen överdrift att påstå att lilla 345-man eller 340-serien som helhet är bättre på vägen än storebror Volvo 240. Och storebror ligger faktiskt steget efter. Den goda balansen märks också när man provocerar vagnen, som här på grusväg. Riktningsstabiliteten är mycket bra och man vet hela tiden var man har bilen. Den reagerar på ett konventionellt sätt utan egna nycker i form av plötsliga kast. Det finns en tendens till sladd, men den kommer inte förrän i betydligt högre fart än de 70 vi här körde med, eller också förstås i halt väglag. Volvo har onekligen vuxit till sig och blivit en bra mycket bättre bil än när modellen kom. Men fortfarande är det en bit kvar till samma säkerhet som den stora Volvo 240-serien erbjuder. Volvo 240 har för många blivit liktydigt med en säker bil. Kraftiga deformationszoner i karossen som skyddar plus en väl ombonad interiör ger en hög krocksäkerhet. Det har man försökt efterlikna på Volvo 340-serien. Man är en god bit på väg, men ännu så leder storebror. Även om 345-man bjuder på tekniska lösningar som inte ens den stora Volvon har. Ta bakaxelkonstruktionen som exempel. Ja, det är så här den ser ut, Volvos avancerade bakaxelkonstruktion. Det här kraftiga röret förbinder båda bakhjulen och gör att vagnen får fördelarna ifrån en stel bakaxelkonstruktion. De här dubbelledade drivaxlarna gör att man får en fin fjäderrörelse, vilket påverkar komforten i positiv riktning. Differentialen är sammanbyggd med växellådan och det gör att man får en bra vikt på bakhjulen, vilket också är fördelaktigt ur väghållningssynpunkt. Sen kan vi också notera att tanken ligger väl placerad på båda sidor om växellådan, långt in i bilen, väl skyddad från en påkörning bakifrån. Motorn som sitter i 345-man är i princip densamma som i stora Volvo, fast något förminskad. Trots det kompakta utrymmet under huven så är åtkomligheten faktiskt ganska bra, utom på några punkter förstås. Ta generatorplaceringen som exempel. Ska man komma åt och byta de två fläktremmarna får man nästan vara något av ormmänniska. En rad slangar och stag sitter i vägen och hindrar jobbet. Ja, så ska vi titta på den ekonomiska biten kring Volvo 340 och priset till att börja med ligger mellan 43,5 till 54,4 beroende på modell. På reparationssidan, ett avgassystem exempelvis, det kostar 711 kronor och arbetet går på 88 att få det på plats. En strålkastare kostar 413 kronor och arbetet att få den på plats är ganska tidsödande, hela 196 kronor. En framskärm slutligen är 730 kronor i totalkostnad plus då 224 kronor för att få den på plats. Ja, vad betyder då det här, Christer? Är Volvon dyrare eller billigare än andra bilar att reparera? I de här exemplen som vi har tagit nu, då är ju faktiskt Volvon lite dyrare än medelklassvagnarna. Och det är ju inte riktigt lyckat. Volvo är vi vana vid ska vara en ganska billig bil. Nu har vi tittat på Volvo som ny bil, men vi vet att de allra flesta köper begagnad bil. Hur är då Volvo 340 att köpa som begagnad? Ja, idag är det väl ingen större fara med vagnen, men om vi tar de äldre bilarna med den här remautomatiken så är nog kanske en varning på sin plats. Där hade till och med Volvo-verkstäderna problem att justera in de här automatiska växellådorna eller transmissionen riktigt ordentligt. Så de ska vi kanske varna för, såvida man inte kan köpa dem alltså extremt billigt, för då kan det ju vara en affär förstås. Inuti ser ut som i vilken japansk dussinbil som helst. Överskådligt och logiskt, men samtidigt tämligen anonymt, mörkt och plastigt. Baksätet har ställbar ryggstödslutning, men är inte vidare bekvämt för det. Och i skuffen kryllar av finesser.
Förutom insynsgardin finns gott om praktiska prylfack och till och med en plastbalja. Och se här, ett extra eluttag. Ja, Forester är alltså 100 000 billigare än Volvo, men den är ändå för dyr. Systermodellen Legacy Kombi, som också är fyrhjulsdriven, är större och rymligare och 40 000 kronor billigare. Det händer hela tiden saker i trafiken runt omkring oss och får oss att reagera. Frågan är vad Christer tycker till om idag. Att man kan bli av med körkortet när man har så att säga syndat i trafiken, det har väl en och annan fått erfara. Men att man skulle bli av med körkortet när man inte har gjort något i trafiken, det är väl kanske ganska obekant för de flesta. Men så är det faktiskt. Det här blev aktuellt sedan en partiledare i Stockholm har erkänt alkoholproblem, gått på en avvändningskur och kommit tillbaka nykter till jobbet. Nu börjar körkortsmyndigheterna diskutera om vederbörande ska bli av med körkortet, eftersom det finns en paragraf som säger att man kan bli av med körkortet om man inte kan litas på i nykterhetshänseende. Sen gör det inget om man har gjort något i trafiken eller ej. Samtidigt så finns det ett förslag att de värsta förbrytarna vi har i trafiken, de som kör rattfulla, ska få behålla körkortet bara de monterar in ett alkoholås. Den ena kategorin ska alltså bli av med körkortet när de kör nyktra. Den andra ska få behålla det när de kör fulla. Det här tycker jag är korkat. Men det är förstås min högst privata uppfattning.